Först kan jag säga de här battericellerna ungefär stora som en inbunden bok som vi då kommer få från Northvolt, som du säger. De placerar vi i något som kallas batterimoduler, ungefär stora som en större skokartong. Så är någonting då? Ja. Stora fötter. Ja. Och så de här modulerna placerar vi sedan i batteripack då, stora som en större flyttkartong. Hej på er och varmt välkomna ska ni vara till Railers Play. Idag ska ni få möta mannen som ska driva lastbilstillverkaren Scanias nya jättesatsning. En fabrik och ett labb som ska tillverka batterier till deras elektrifierade lastbilar. Och det här är en satsning som kostar en bra bit över 1 miljard och som ska tas i bruk 2023. Varmt välkommen Tony Persson från Scania. Tack så mycket. Kul att du vill komma hit. Ja, det känns jättebra, tack. Ja. Och den här satsningen då är ju någonting som det har skrivits väldigt mycket om nu de senaste dagarna. Ja. Och du har jobbat med det under ganska lång tid, långt innan det blev känt. Ja, det stämmer. Men det hör till sakens natur att det är så, tror jag. Ja. Det är verkligen häftigt. Det är häftigt att få vara med i den här omställningen och vara en del, en spelare i det här som kommer här nu. Var det självklart att tacka ja när du fick erbjudandet om att driva den här satsningen? Ja, alltså det var en lång process naturligtvis med intervjuer och flera steg och sådär. Men den dagen som min nuvarande chef ringde så då tackade jag ja på stående fot. Det var inget att tänka på, tyckte jag. Jag tycker det är jättehäftigt det här. Ja, verkligen. Och om man sätter det i perspektiv också till det här galet konstiga året som det ändå har varit då och är fortfarande en bit till. Jag tänker Scania, ni hade totalt produktionsstopp, ni har masspermitteringar, jag tror 5 000 personer någonting har också sagts upp. Alltså nu är tillverkningen igång igen sedan ett tag tillbaka, men kan du försöka beskriva det här året som har varit då och fortfarande är då för Scania? Ja, men absolut. Ett väldigt speciellt år på alla sätt och vis såklart. Och där någonstans i mars-april när vi stängde ner och alla gick hem och det var korttidsarbetsvecka och permitteringar och så vidare, så fortsatte min enhet att jobba fullt ut. Och samma sak var det inom Scania för de flesta som jobbar med elektrifiering eller andra liknande alternativ. Jag tror att vad det gjorde åtminstone var att skapa tydlighet i kommunikation, att det här är viktigt, det här ska vi göra, den här omställningen betyder fantastiskt mycket. Så på så sätt tror jag att det har hjälpt till i kommunikationen internt i företaget. Nu kör vi. Så det måste jag säga har nog varit en fördel. Men jag tänker på, man har ju pratat mycket om handeln nu, corona har fått det. Nu har man sett att det digitala mönstret har tagit jättekliv i kanske ett par, 3 år än vad det skulle ha tagit innan så att säga. Kan man jämföra det med din bransch också när man ser med elektrifiering och ny typ av fordon och motorer och så vidare? Har corona fått en effekt? Jag vet inte om det har det eller inte. Det tror jag framtiden får utvisa lite grann. När vi är beredda att ta det här klivet som samhälle över. Men digitalisering som sådan, absolut, där är en jätteskjuts. Och det hjälper och påverkar oss också inom digitaliseringsvärlden. Tony, idag så får ni göra batterier från Samsung. Men vad var det som gjorde att ni tog klivet och nu skapar ett eget labb och en egen fabrik? Ja, först där med Samsung. Samsung levererar idag batterimoduler till oss som vi producerar i egna batteripack, Scania-pack. Och det har vi gjort sedan några månader tillbaka. Har vi en liten produktionskapacitet på Scania. Det har varit jätteviktigt för oss för att komma igång, för att öka kompetensen kring det här. Det förbereder oss för att ta nästa kliv framåt. Med större volymer som ska komma. Så att det har varit väldigt viktigt att ta det här klivet nu och men på ett plan där vi kan förbereda oss inför framtiden. Och sedan att skapa egna
utveckla egna batterimoduler och i vårt samarbete med Northvolt också med battericeller. Så skapar det bättre förutsättningar att påverka fordons prestanda, räckvidd och sådana parametrar. För ni är ju delägare, Scania är delägare i Northvolt, batteritillverkaren då, och ni kommer få beståndsdelar från Northvolt. Du får berätta hur det här samarbetet kommer se ut nu under den här tiden då. Först kan jag säga de här battericellerna, ungefär stora som en inbunden bok som vi då kommer få från Northvolt, som du säger. De placerar vi i något som kallas batterimoduler, ungefär stora som en större skokartong. Så är någonting då? Ja. Stora fötter. Ja. Och så de här modulerna placerar vi sedan i batteripack då, stora som en större flyttkartong. Samarbetet med Northvolt har pågått under en tid och det pågår på flera nivåer på företaget. Jag sitter med i en styrgrupp tillsammans med inköpschefer och konstruktionschefer och sen samma uppställning från Northvolt naturligtvis. Men vi träffas ganska ofta, vi har ett tätt samarbete och jag är jätteimponerad av Northvolt. De har ett fantastiskt driv och en övertygelse som jag tror passar väldigt bra med den övertygelse som vi har också. Och Northvolt vill investera i sin produktionsanläggning så att de har ren el i tillverkningsprocessen. De tar ett stort grepp kring återvinning av batterier så att de har väldigt, väldigt stora ambitioner. Helhetstänket där. Ja. Men hur många sådana här flyttkartonger då krävs det för en lastbil så att säga? Ja, någonstans mellan 5 och 8 ungefär, beroende på vilken typ av lastbil. Om det är en lastbil som ska köra in i städer, distribution eller köra långa sträckor. Men 5 till 8 stycken ungefär per lastbil. Och den här satsningen ni gör nu då, vilken typ av lastbil riktar detta sig till en början då? Ja, den första produkten som vi har lanserat nu, den är för innerstadstrafik, alltså distribution, lite kortare sträckor, stadsmiljö och så vidare. Och där ser vi redan nu att det finns en jämvikt, en kostnadsjämvikt mellan att välja en konventionell dieselmotor och att använda eldrift och batterier. Så att det finns ett stort sug och ett stort intresse för den här typen av produkter. Och det här segmentet då in i städer där det finns lite mer bättre förutsättningar för laddinfrastruktur och så vidare. Det passar väldigt bra med den här produkten och lansera där. Så till en början då mer lite stadsmiljölastbilar så att säga då. Precis. För att sen övergå till lastbilar som är både större och kan åka längre sträckor då. Ja, definitivt är det så. Både att växa segment för segment, alltså från distribution och in i städer till regionala transporter till längre transporter. Och sedan också marknad för marknad. I Norden finns det ett jättedriv och intresse. Nederländerna lika så. Och så några andra marknader. Och så finns det andra marknader, där kommer det ta lite längre tid. Sverige är ju lite speciellt. Vi har ju 2 lastbilstillverkare i det här landet. Ja. Scania och Volvo. Vad tror du det gör för liksom drivet, utvecklingen och tänket, den här skarpa, hårda konkurrensen? Ja, det är bra. Det är bra att Volvo och Scania finns och verkar i Sverige. Det skapar bra förutsättningar. Det är ju egentligen fantastiskt. Och Northvolt också, andra initiativ också i Sverige. Vi bygger upp en otrolig kompetens i Sverige kring det här området. Så det är jättebra. Scania har skrivit på ett avtal, det kallas Science Based Target, syftar till att dra ner koldioxidutsläppet från våra fordon. Vi var först med det och driver det arbetet framåt. Nu har Volvo också skrivit på det. Jag tror att
det är jättebra och jag tror att alla tillverkare måste komma med på banan. Jag tror att det är viktigt att vi får med staten och EU och den typen av aktörer också. Vi måste få upp laddinfrastruktur och vi måste... Det är en väldigt intressant fråga. Vi kommer till det alldeles strax, för det är ju en nyckelfråga kan vi säga då. Men jag skulle bara först vilja avsluta själva batterifabriken och labbet. För jag tänker, labbet då, det känns, alltså finns det en ambition på sikt att liksom bli helt egentillverkare av batterierna? Idag samarbetar ni och ni är delägare i Northvolt så att säga. Kommer det förbli så tror du? Eller kommer ni själva vilja stå för hela kakan själv? Jag tror, och det är vad jag tror, det är att Northvolt som samarbetspartner, det passar oss väldigt, väldigt bra. Och så kan vi rikta in oss på att utveckla de här batterimodulerna, batteripack och den typen utav lösningar. Så att jag tror att det samarbetet passar oss väldigt, väldigt bra från båda hållen. Sedan vårt batterilabb, det skapar bra förutsättningar för att skapa ännu bättre, mer effektiva produkter framåt. Vi kan verkligen köra fulla testcyklar och så vidare. Så det är perfekt att ha det här labbet på plats strax också. Ja, spännande. Du, räckvidden kommer ju vara avgörande om man köper en lastbil eller en bil eller en elmoppe eller vad du vill. Det är ju det man konkurrerar med så mycket såklart då. Hur ser du på liksom räckviddsfrågan? Ja, det alltså tillbaka till det här med segment för segment och så vidare. Den produkten som vi har nu, den passar för det segmentet som är kortare sträckor in i städer och där finns det laddinfrastruktur. Men vi tror och vi är övertygade om att alla segment går att elektrifiera. Vi tar fram en produkt som kommer att gå att sätta på lastbilar som kör långa sträckor, långa distanser. Där har vi ett lagkrav på att en förare måste ta en rast efter ungefär 4,5 timmes körning i 45 minuter. Och det passar perfekt för att ladda upp batterierna under den tiden och så köra 4,5 timmar till. Så det segmentet med långa transporter, det går absolut att elektrifiera. Och till det då, återigen så måste laddinfrastrukturen upp på plats. Och det blir ju bland annat en statlig fråga såklart också. Ja, det är det. Och regional och så vidare. Precis. Region, stat, EU måste kliva in och ta ett ansvar i den frågan. Och vad ser du framför dig då? För det i alla fall jag har kunnat läsa mig till, det är ju alltså regelrätt laddning, att du laddar bilen så att säga då. Ja. Men sen har du också pratat om att man antingen ska gräva ner slingor i marken eller att man har kablar så att säga i luften så att säga. Kommer det bli en kombination av det där eller vad tror du? Ja, det tror jag. Det tror jag definitivt. Och om man tittar på de här mest transportintensiva stråken som finns i Europa, på autobahn i Tyskland till exempel, så går det väldigt mycket tung lastbilstrafik. Det tror jag passar sig väldigt bra för de här ledningarna som är ovanför. Då. Så kan man ladda under tiden som man kör. Det finns några pulsådrar som går upp genom Europa och där passar ett sånt mönster in. Och sen å andra sidan så finns det andra transportvägar som är mindre trafikerade. Där måste det finnas möjlighet att ta den här pausen då efter 4,5 timmar och ladda. Så det måste komma till och det måste byggas ut. När tror du att det här smäller till ordentligt så att säga? När kommer det bara explodera? För det kommer ju förr eller senare man behöver byta ut sin lastbilsflotta och så vidare. När kommer liksom det här skiftet tror du? Ja, det är en väldigt intressant fråga. Till att börja med så tror jag inte att det kommer inte vara en skarp gräns från en dag till en annan. Och det kommer att ske i segment för segment. Det kommer ske i länder eller regioner i steg och etapper. Vi här uppe i Norden och stora delar utav Europa har ett stort intresse för att elektrifiera bussar, innerstadsbussar, distributionslastbilar. Och det finns redan. Det är redan här. Vi samarbetar i Sverige med Axfood, vi samarbetar i Danmark med danska Coop, i Norge med Asko. Och de kunderna har ett jätteintresse för
den här produkten, distribution. Sedan finns det andra länder, kanske utvecklingsländer, där tror jag att förbränningsmotorn kommer spela en stor roll även en tid framåt. Där behöver vi hjälpa till att skapa motorer som kan fungera på bra biodrivmedel. Och sen samma sak med elen. Elen måste också komma från förnyelsebara källor. Det är ingen idé att ha el som kommer från fossila bränslen. Då är det liksom ingen idé med det här. Nej, utan det måste vara en helhetskedja. Alltså en kedja utan några länkar som brister så att säga. Ja men absolut. Ja. Och det är jätteviktigt för att omställningen ska dels spela roll och vara viktig. Men för att den ska ske också och få genomslag. Vad tror du, hur mycket tror du kommer betyda att det blir ett nytt ledarskap i USA? Ett USA som går med i Parisavtalet som man har sagt att man ska göra och där man säger i alla fall den nya administrationen Biden då att man ska satsa mycket på miljöfrågor, att det finns mycket jobb att hämta där och så vidare. Ni finns ju på den marknaden också så att säga. Vad tror du? Det är samma sak som vi pratade om. Volvo nu också har anslutit sig och skrivit på det här avtalet. Det måste ske från alla tillverkare och det måste ske från stater och så. Alltså USA också. Så att det är jättepositivt. Och om vi kan få med alla på tåget, då kommer vi att lyckas. Du, Railers är ju en teknikkonsultfirma. Hur tycker du, vi har varit med och byggt samhälle i 80 år, något sånt, och det handlar om olika, och det finns ju jättestora infrastruktursatsningar som vi pratar om. Hur tycker du en firma som Railers ska tänka nu i det här? Ja, men nu ska vi vara på hugget, nu ska vi vara på tårna. Ta det här samarbetet mellan Scania och Northvolt. Northvolt sätter upp en jätteanläggning i Skellefteå och vi gör den här jättesatsningen i Södertälje och Stockholmsområdet. Det här skapar jobbtillfällen runt omkring, men det skapar också behov av att bygga upp kompetens kring de här frågorna i Sverige och i hela Sverige. Så Railers och alla andra aktörer, det här är ett gyllene tillfälle. Nu ska vi inte vara försiktiga utan nu ska vi vara optimistiska, framåtriktade. Och det gäller oss allihopa. Och det är kompetens som ni också kommer att behöva då? Ja, absolut. Absolut. Ja, spännande. Hur mycket jobb tror du att det här kommer ge? Det är svårt att säga på. Min fabrik som jag bygger upp, där kommer vi ha ungefär 200 anställda. Men det är de 200 anställda som kommer att jobba i produktionen. Men det kommer generera på ett större plan. Alltså om vi pratar infrastruktur till exempel. Det är ett utmärkt jobbtillfälle. Det kommer genereras jättemycket jobb. Jag kommer inte ihåg hur många man ska anställa i Northvolt, men det är 1000 eller flera tusen personer. Så på elektrifiering som helhet på Scania, en enorm satsning, men också för hela Sverige. Så att ni kommer då ha 200 personer i er fabrik ungefär och sen kommer det komma konsulter till det kanske och sen så kommer det Northvolt ha sitt. Alltså så det kommer spridas som ringarna på vattnet så att säga. Det tror jag verkligen. Ja, du låter optimistisk Tony. Det har du anledning att vara också. Otroligt spännande. Tack snälla för att du kom hit. Ja, tack själva. Ja, och lycka till med det här jätteprojektet nu. Tack så mycket.